Jag kan inte gå på det här, för jag är bäst i världen på att skydda mig mot det här. Jag vet ju allting om det här, eller hur? Jag har själv gått på det två gånger. Det säger mig att antagligen är jag ovanligt dum, eller så är det så att alla människor kan gå på det här, att klicka på de här länkarna. Och Det enda vi behöver göra, är att vara säkra på vem har skickat det här sms Vem har skickat det här mejlet? Vem är det som ringer bara för att han säger att han är från polisen? eller bara Och dessutom står polisens telefonnummer i displayen. Det innebär inte att det är så. Här måste vi tyvärr vara lite misstänksamma. Men det är oerhört enkelt. Är vi lite misstänksamma och ifrågasätter vem det är som hör av sig, vem de påstår sig vara, då kan vi också minimera risken att, att bli utsatta för de här brotten. Det första man ska göra är inte ringa polisen då, utan då utan ska man ringa till sin bank och förklara vad man har gjort så de kan spärra möjligheten att pengarna ska försvinna. Mm. Man spärrar kanske kortet och får ett nytt kort eller någonting annat. Så ring banken, förhindra att pengarna försvinner. Mm. Det är det viktigaste i det här skedet.